ska vara till flygplatsen här nu igen, alltså. Då går jag och blir gankad här ute på udden. Det är där man ska, va? Jag landar på den. Ögonsenten är nice. Är 99 och en... Jag har en volt och en flät. Ja, en volt har jag också. Här har ni en triple take. Tänk jag då, en sentinel. Det fanns inget här, eller? Nej. Jag har min volt annars. Här finns heavy. Men någon som restar på höger? Men det är ganska långt ifrån. Ja, där är de. Ja, det var där uppe på taket i ett team. Som sköt på dem också, så det är två team här. De slåss mot varandra. Ja. Fuck, det är så jävla risky att gå runt här. Oh my god, tror att min gubbe är snabb. Tror du? Backa lite. Backa. Backing up. De kommer behöva springa nu för väggen kommer. Ja. Vi kan åka bort lite, nu har ni ändå där borta redan. What the fuck? What the fuck? Finns det heavy där? Jag tror det. Lite grann. Ja, oh, nice. Oh shit! Det är två teams! Är det någon bakom oss eller? Eller är det bara två där? I don't know, I'm trying to get a view. Han är nästan död. Jag har blivit knockad. Det är två teams. Knocka en. Recharge me shield. Jag har inga HP. You did right by me, mate. Best I return the favor. Kröp sönder. Så. Tack. Healing. I'll walk it off. Ni kanske behöver komma om inte jag får in den här. Ja, jag... Jag får in den. Men de är här. Ute i ringen eller? Ja, ett team är dött, men andra teamet lever fortfarande. Behöver ni energy ammo? Nej. Spring iväg nu. Yeah. Han är vit också. Min fire-grej skulle jag använt. Han sprang iväg, det var en pathfinder. Jag såg det. Lyckades loota en legendary R301 på någon. Nice du. Jag måste bara kolla på vart det är andra lagen.
Någon som rassar? Någon rassar? Precis här! What the fuck? Där, där, där! Zipline! De är i alla fall från sidan, ser det ut som. Åh, jag träffade! Amazing. Han är där, där, där. Okej. Okay. Han hoppar, han gled. Ja, han hoppar av. Jag vet inte vart han tog vägen nu. Det är någon där borta. Knockade en! Nice. Ja, det var... Han blir räddad nu av lifeline. Har vi ingen armor? Åh, oh, what the fuck! Akta, röken! Akta bakom dig! Ett team är dött. Nice. Jaha, det var hela teamet. Jag behöver... Revive. Ja, yes, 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 kör. Vi måste loota med. Ja, jag har med, så jag kan slänga ner... Eller jag har bara stora med. Ja, jag här är en stort. Stor. Jag vet inte vad små. Dock. Jag har inga små med kvar. Oh, det är min sista här. Med. Jag är här! Tack. Spring. Jag måste ammo. Ja, jag behöver ammo också. Behövde du också light? Jep. Ja, jag kan slänga lite om du behöver. Nej, men jag har 140. Spring bara. Ja, jag har 160. Oh, please don't see me. Oh, de är framme. Behöver någon en skalp här förresten? Nej. Vänta lite innan jag attackerar dem. Ja, jag behöver vila upp mig. Där. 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 Slåss överallt där. En är downad. En till nu, eller? Ingen aning. Där, där, där. Oh my god, screen of fire. Ja, jag träffar någon med mig. Shit! Jag gör smoke. Ja. Fuck my life, alltså. Vänta, vänta, vänta! Där då? Vänster, där. Vänster och höger. Jag kan inte se härifrån. Visst, jag kanske ska ladda om mitt... Nej, det var laddat. Vi får lägga det. De kan ju komma runt oss från andra sidan berget. Jo. Du är med här. Oh my god! Fuck! Jag rässar. Det är en där borta! Oh my god, kom man precis.
någon som jävla sköter från långt håll också. Någon i ryggen där borta.